Vad läckert det här är alltså. Jajamän. Välkomna till Kinnarps. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Du, skulle du kunna berätta lite hur ni tänker kring möbler i en särskoleklass? Ja, alltså olika skolor har ju olika behov. Och en särskola har ett behov och en grundskola har ett annat behov. Och det är viktigt att ha med sig i hela processen. Ja. Har du någonting du kan visa oss? Självklart, vi har hur mycket som helst där i huset. Så att, det är bara att hänga med en våning upp. Är det? Ja. Det är bra med vardagsmotion. Jag såg, det här är en hiss. Kan man förstöra den sen annars? När man ska göra en förändring i skolan, oavsett om det är en förändring i ett klassrum eller en hel skola, så är det viktigt att man kartlägger behoven. Och att man involverar och skapar delaktighet med personal och elever. Och då lyckas man att få en bra lösning. Många gånger så är det så att man inte gör det, och då blir det man köper produkter som inte passar in. Och det här är en viktig del för oss. I den här lärmiljöanalysen så har vi utvecklat workshops och modeller i ett antal olika steg. Där vi tittar på vilka aktiviteter man genomför på en skola. Och utifrån det tittar vi på lösningar. Men det handlar om att göra ett antal olika workshops med först en projektgrupp på skolan för att sedermera gå på hela personalgruppen. Och detta kommer resultera sedan i en resultatrapport som ligger till grund för lösningen på skolan. Det här med sittande är viktigt för elever. Och här har vi tagit fram en elevstol där vi har använt vår kunskap att jobba med arbetsstolar. Och så har vi använt med den typen av teknik i en elevstol. Vad är det som är speciellt med en elevstol? Ja, den här stolen, bland annat har den en free float funktion som innebär att den uppmuntrar till rörelse. En gång till, free? Free float. Det innebär att sitsen och ryggen oberoende av varandra kan skapa en rörelse. Och vi brukar prata om mikrorörelse. Att sitta still statiskt på en stol länge, det gör att man inte mår bra. Och svårt att koncentrera sig. Så det här är ett sätt att faktiskt få bättre koncentration. Och den här stolen då kan ju anpassas beroende på hur lång man är och även med djupled på detta viset. Det kan ju faktiskt vara så att någon elev under 1,52 som jag träffar på en skola nu som aldrig hade nått marken. Mm. Vilket gjorde att de belastade låren och fick ont. Det måste vara rätt vanligt att elever, jag tänker det är ju barn oftast, att de inte är så långa. Ja. Och det kan vara också omvänt. Nu när jag gjorde en nionde klassare, då hade vi andra utmaningar med killar som var extremt långa. Så är man 1,52 så sänker man så man anpassar så att man naturligtvis når marken. Och är man 1,95 så kan man alltså höja. Man kan även reglera djupet i sitsen. Alla individer är unika. Och det gäller att kunna hitta en lösning för de här individerna. Mm. Hur lång är du då? 1,90 typ. Hur lång är du? 1,93. Men jag är bara 1,98 om jag står på tå. Du vinner, jag ger dig det. Det del för oss när vi går in i en kartläggning, det är ju att man tittar på olika lärsituationer. Och alltså, hur ska det här klassrummet funka? Jag kan träffa pedagoger som faktiskt har en klassisk skolsittning och tycker det funkar perfekt. Jag träffar också pedagoger som säger att detta funkar inte alls. Ibland behöver vi jobba i grupp, ibland behöver vi jobba två och två. Ibland behöver vi sitta i en ring och då måste ju den fysiska miljön lösa den typen av utmaningar. På individnivå eller på klassnivå eller på skolnivå. Sen är det lite intressant det här med sitsar och många pedagoger är rädda för klädda sitsar. Utav många skäl. Mm. Men det finns också en komfortdel som är viktig. Mm. Vi vill att man ska må bra i klassrummet. Och då kan klädda sitsar vara ett alternativ. Då har man naturligtvis tyger som har bra slitning. Eller konstläder som är lätt att torka av. Utav olika anledningar. Ja. Och det kommer vi märka i bosanalysen och lärmiljöanalysen. Hur det ser ut i just i Svalöv. Ja. Jag måste godkänna den. Testa den. Det är en bra gung. Du gillar gunga på stolen. Jag gör ju det. Vi märker ju faktiskt när man inte har den här mikrorörelsen, då kan det bli andra typer av rörelser. Att man kan störa sina klasskompisar. Men framförallt om man lyssnar så är det ju skönt att liksom bara kunna så här. Ja, men de här blir grymma. Mm. Hur många sådana har du? Vi har många. Så vi kommer lösa det här. Då tar vi 2,856 000. Ja. Det löser vi också. Eller 15 tror jag det var. Ja. Bra. Men, då har vi, men det är också viktigt, man får aldrig glömma eleverna. Så det är klart att vi ska testa eleverna på den här stolen, hur funkar den? Ja. Utifrån det här behovet i den skolan. Ja. Mm. Gött.
Ergonomi är faktiskt en viktig del som vi försöker tänka på hela tiden i våra projekt. Och vi brukar till och med prata om helhetsergonomi. Och helhetsergonomi för oss är att göra en lärmiljö som både tänker på ljus, ljud, ventilation, färgers betydelse. Vi brukar till och med även prata om synergonomi nu med tanke på att man använder skärmar på ett annat sätt. Och det här är viktigt. Men naturligtvis även den fysiska stolen eller pedagogens arbetsplats och så vidare. Det är bra att du tar med skärmen. Ja, skärmen och stolen. Och det är viktigt att skapa delaktighet med elever och pedagoger. Ja, i den här. Precis. Då tar vi med den då. Ja, provsitta. Ja. Hållbarhet är ju ett värdeord för oss. Och man kan koppla det till att vi producerar möbler i Sverige. Och vi är stolta över att göra det. Och för oss är det att ta ett socialt ansvar. Och då har vi byggt in hållbarhet redan där. Men i det här projektet har vi använts även utav återbruk. Ett antal stora produkter är återbruksprodukter. Men man kan också prata hållbarhet utifrån ett totalkostnadsperspektiv. Livscykel. Köper man kvalitet från början så håller det lång tid. Och det innebär att man inte behöver byta produkterna. Bo, det här blev ju fantastiskt bra. Ja. Man lägger du märke till att det är så tyst här inne? Ja. Och ljuset. Ja, alltså vi hör snacka mycket om kognitiv tillgänglighet. Ja. Och det tycker jag verkligen, det har lyckats. Ja. Alltså ljudet där, de här grejerna tar ju väldigt mycket ljud. De har gått skyttet på. Golvet är bra, ljuset är bra. Det är fantastiskt. Ja. Ja. Jag tycker att vi ska släppa in eleverna så de får se detta. Det tycker jag. Ja. Ja, det är kul. Ja.